Hur cool är inte han, va? För fasen. Ja, han redigerar så han behöver inte ta med det här. Jag filmar dig. Hej och välkommen till vår kanal. Jag sitter här och svamlar. Jag heter Åke. Mm. Vad heter du? Susanne. Mm. Har du någonting att säga och berätta om vår bil? Är vi nöjda med den? Och... göra den lite svartare bara. Ja, Åke vill ha den så svart som möjligt. Vi sätter bort lite stripningar och mörklägga lite fönster så inte folk ser in i den. Mm. Tänkte jag. Vi har ändå neddraget i sovdelen. Sovdelen, så då kan vi gott göra det så att det blir svart så man inte ser att det är neddraget. Mm. Vi hade önskat egentligen inte haft några fönster där egentligen alls. Ja, nu i alla fall. Tycker jag, du är... jag vet inte om vi kunde välja på det faktiskt. Jag kommer inte ihåg det riktigt. Jag tycker de är rätt så... Malibus plåtisar som har runda fönster, de är rätt coola tycker jag. Det hade varit coolt att ha ett runt fönster där bara eller någonting som inte... Ja. Som man inte kunde se in i men ut. Det hade varit perfekt. Ja, men det är ju så på de här... Kan vi göra så på de här? Mm. Det blir ju bra. Så är det. Mm. Filma vägen. Ja, ja, ja. Jag vill inte vara med i det. Nej, men var inte så... bestämd. Det var lite trevligt. Min man, han har sånt här, vad heter det? Rage. När han kör. Han blir... Ja. Du har humör i kör, när du kör mot andra människor. Och andra bilar. Han ska liksom vifta med händerna och svära. Och jag tycker det är så negativt och tråkigt. Alla är kompisar för inte något som är nära. Idioter på vägarna. Ja, du är ju en av dem. Nej, det är inte. Jag tycker det. Ja, det gör du. Du kör bra, jag ska inte säga det. Du kör bra, men jag tycker inte om det här humöret du har, för det är så negativt. Nej, men alltså, man får ju räkna med att det är så. Du stöter på det varenda gång du går ut. Så är det idioter överallt. Någonstans liksom. Ja, men jag tycker det är lite negativt. Nej, jag vill inte bli jagad och mördad av någon galning. Tack. Jag har nog på mina morddokumentärer. Det berättade jag förresten för tandläkaren. Hon undrar vad jag skulle lyssna på, för jag skulle lyssna i ena örat på någonting för att jag har tandläkarskräck. Och så vill jag försöka distrahera mig med någonting annat. Och då undrar hon vad jag lyssnade på. Och jag bara säger rakt ut, ja, morddokumentär. Hon trodde att det var en trevlig bok, tror jag. Så där. Jaha, sa hon. Och vi har sovit i Svartbäcksmåla i natt. Det är ett jättefint område. Här kan man vandra. Ja, skidbacke, pulkabacke. Såna här... utegym och man kan cykla och här är det en diskgolfbana också. Och idag är det tydligen en tävling där. Och det finns toaletter och... Oj, oj, oj du. Får inte road rage nu älskling. Du är inte rädd om ditt liv, du är inte så kaxig i vardagen annars. Men bakom ratten är du en vilde. Det är väl konstigt va? Är alla män likadana? Eller? Hur har ni andra det med humöret bakom ratten, det undrar jag.
Nej, jag vet. Men överlag är ju män hetsigare. Eller. Vi ska grilla lite korv igen. Som vi gjorde igår. Igår invigde vi vår nya grill. Den var väldigt bra. Smidigt har man inte bara. Jag tror att den låg här förut. Höghöjdsbana? Ja, man skulle liksom klättra upp i träden och gå mellan träden. Mm. Något sånt. Ska vi göra det ikväll? Ja, visst. Jag vill gärna åka sån här, du vet. Vad heter det? Zipline. Zipline. Mm. Det är på min bucket list. Någon gång. Så då måste du, vet, du måste göra det också. Följde du med på hockey då, eller? Jag försökte få med henne på hockey. Jag sa att idag börjar elitserien. Men det fick jag inte. Nej. Jag tycker inte det. Det intresserar liksom inte mig. Det visste du om innan vi träffades. Jag är inte sportintresserad. Och du visste om att jag var, är det? Ja, fast du brukade lägga till att jag, du var inte så mycket längre. Tänk vad lite. Det var som att när du snusade. Jag snusade bara lite. Ja, visst, det var ju precis tvärtom. Gud, du var inte ärlig mot mig. Tänk så lite spott jag tittat på sen vi det tycker inte jag. Nej, jag tycker inte det. Du sitter ju hela vintern och kollar på skidorna. När du gör någonting. Eller skidor hela tiden. Jag sitter aldrig och tittar på det. Nej, men du gör någonting och du lyssnar aldrig på mig, utan det är bara i din skidvärld. Det är så tråkigt. Ja, du behöver inte ta med det. Kan jag få min kål nu? Ta bort den där nu. Shit! Den här grillen köpte vi. Vi har faktiskt använt den för första gången nu i helgen. Mm. Och den funkar jättebra. Och grillar kav på i alla fall. Det är vad vi har gjort än så länge. Smidigt med koppling in en sån här liten flaska på. Ta med oss den vad som helst. Och en liten sån här kasse som man sätter den i. Jättesmidig att bära. Superbra. Ikväll får vi väl ta upp vår bioduk igen. Titta. Oh. Vi köpte, på mässan köpte vi en sån här. Pixo. Vad säger man? Jag vet inte. Pixo. Ja. Gå in och kolla på Glamping Explorer. De säljer såna. Eller promotar såna i alla fall. Så vi köpte en sån där. Och en duk. Sen vi har satt upp lite provisoriskt än så länge. Vi kan filma sen när vi gör det. Jag ska försöka få upp det lite bättre sen. Vi har ju ingen tv i våran bil. Nej. Vi vill inte ha det. Men sen har jag börjat. Jag började sakna det lite, fast jag sa ingenting. För att jag ville inte ha tv egentligen heller. Jag har ju datorerna. Nej, men vi. Min tanke är hela tiden varit det här. Att ha en sån istället för tv. Ja, jag vet. För tv är så fast. Och det är så litet i vår plåtis för att ha tv, tycker jag. Så att då blir det här bättre att ha en duk som man. Bara dra ner, eller så kan vi flytta den och sätta den i köket eller vad som helst. Mm. Så det blir jättebra, tycker jag. Mm. Det blir det. Och vi kan ha den vad som helst, den där. Vi kan ha den hemma med om vi vill. Ja, precis. Här är ett utgym. Ni hörde säkert hans stöna innan när vi filmade. Som var och tränade. Ska du träna lite nu då? Nej, jag får inte träna efter 7 på dagen. Nej.
Det gör ont i hälsen alltså. Det går bort. Ja. Jag ska försöka börja träna den här veckan ordentligt nu. Det har jag sagt länge nu. Men nu jävlar är det dags. Ja, nu måste vi få tag i vårt liv. Så vi har käkat marshmallows här. Mm. Och korv. Så är det. Men man kan äta allt. Inte alltid. Ja, det passar jag för mycket. Film. Hitler? Ja, faktiskt. Det är inte bara road rage, det är film Hitler också. Ja, det är inte mycket vettigt med mig. Jo då, det är jättemycket vettigt med dig. Du, nu måste vi ta ett kort. Mm. På varje ställe vi är så tar vi, vad svårt det var att filma åt det hållet. Men den är nog där. Men det gör jättemånga människor. De flesta gör väl nästan detta. Jag är kladdig. Jag filmar åt andra hållet istället. Mm. Vi har en sån här, vad heter den då? Instamax. Instamax. En sån kamera. Vi tar ett kort på varje ställe vi sover på. Det är nästan lite stressigt ibland. Vi glömmer bort det och så blir det så här. Åh, vad jobbigt nästan. Sist så glömde vi ju visst inte det. Jag glömde det. Men det var någon som inte åkade. Nej. Ta kortet. Det var på Elmia. Jag hade liksom ingen åk kvar. Nej. Den var borta. Och då tänkte jag, då skiter jag i detta. Så då fick vi ta ett kort på våra armband från Elmia. Nej, men. Det är inte viktigt. Det är bara för våran skull. Det är lite kul. Ny dag, höll jag på att säga. Kanelbullens dag är det idag. Men jag har haft roliga dagar faktiskt än det här. Det har hänt något lite tråkigt med vår bil. Vi skulle lämna in den för att sätta lite solfilm på våra rutor. Tänkte jag. På bakrutorna här. För att slippa lite insyn och slippa lite solljus och så här. Jag vet inte hur det syns här, men på bakdörren är det gjort. Och sen så hade de inte mer material, så då tvättade de rutorna. Och tydligen så tvättade de ett medel som inte rutorna tålde. Jag vet inte om ni ser här. Men det är alltså sprickor i fyra av rutorna. På något sätt så använder de något medel som var för starkt för rutorna. Jag vet inte om ni ser. Jag hoppas ni ser här, men det är inte säkert. Så att, ja. Jag har pratat med de jag köpte bilen av och jag hoppas att vi kan få rutor ganska snabbt. Men jag har inte en aning. Så därför blir det inga resor just nu. Jag får ju tejpa de här med någon bra tejp nu så att det inte kan komma in någon fukt. Och jag har vattensäkrat bilen. Alltså jag har tömt på vatten. Och där vill jag tacka Leva med husbil med Peter. Jag tittade på hans film och ja, det hjälpte mig jättemycket faktiskt. Jag har aldrig gjort det på någon bil innan och det var lite sådana här ventiler och sånt där som jag kom på att det måste man göra med. Så tack snälla Peter. Om du nu tittar på det här. Ja, som sagt var. Det var inte så roligt det här. Det blir inga mer resor för oss just nu i alla fall. Vi får väl se när vi får rutorna igen. Och vi kan ge oss ut. Men sånt är livet. Och det kunde ha varit mycket värre. Och vi kommer få ersättning för allting. Så att... Men det blir ju lite extra jobb. Så jävla tråkigt. Jag har inte tid med det här egentligen. Vi ska åka iväg. Eller jag ska åka iväg på mässa helgen.
Eller på söndag åker vi. Vi ska till Malmö på inköpsmässa. Så att... Därför vill jag verkligen vattensäkra nu. För vi har ju rätt mycket frost här på höglandet. Vi har frost ett par nätter nu. Och jag vill inte att någon ska gå sönder. Vi vill ta hand om vår Black Van. Hallå igen. Då har jag tejpat igen våra rutor lite grann. Alla spuckar på samma ställe. Så det beror väl på att man kanske har börjat att skära rutan där när man har gjort den eller någonting. Troligtvis så är det så. Uppe i vänsterhörnet. Toafönstret klarar sig faktiskt. Och där uppe. Jag har satt sån här TN-ballagetejp. Kallar jag det. TN-ballage ligger i Vetlanda. De gör den tejpen. Den heter T-flex eller något sånt där. Den ska ju vara väldigt bra i alla fall. Så att nu hoppas jag att det håller. Det är så tråkigt. Den skulle varit fin nu. Den skulle varit med sån här. Ja, ni ser här kanske skillnaden på svarta rutor där bak och... Ja. Men. Hade jag ju tänkt tvätta den fin ikväll igen. Och göra i ordning för nästa resa. Och skaffa vinterdäck hade vi tänkt göra sådär. Nu får vi se vad det... Leveransen blir. Men. Men inte hela världen. Det kunde varit värre. Och de här gjorde inte med det flit, det här företaget, så att... Jag vet att han som gjorde det tyckte inte det var så roligt här. Kan jag säga. Nu står det en massa grejer här bak, som ni ser. Jag fick ju plocka ur för jag skulle krypa in i vattentanken och sådär, så att... Nu tänkte jag att jag ska ställa in det. I huset. Och imorgon ska jag faktiskt tömma hela bilen. Så att det inte kommer några råttor. Och vill in i den. För nu vet vi som sagt var inte hur lång tid det tar innan vi kommer ut igen. Hoppas er fredag har varit bättre än min. Nästa plan, för vi är så sida.